Känner du att du har koll på allt nu då? Ja, du vet, jag har en 5-årig teknisk högskoleutbildning så jag känner mig redo. Okej, okay, bra. Då tar jag lunch. Okej. Jag behöver lite hjälp här. Hans, hjälp! Hjälp! Hörni! Hjälp! Vilket språk kör vi nu igen? Är det Python? Va?